Man blir lite knäsvag att stå på en sån här plats som har en 81-årig historia. Och den historien har i mycket handlar om att låta Guds ord få bli förkunnat i på slätta, är det som ni säger här. Jag försöker. Förlåt om det inte varit så bra. Men nu går vi till Bibeln. Och jag vill läsa först ett par bibelord. Och det här är från Jesaja 61. Jesaja 61. Ni kommer att känna igen den här, fast inte riktigt ordföljden. Men ni kommer att känna igen det, tror jag, från ett annat ställe i Nya testamentet i början här. Herren Guds ande är över mig, för Herren har smort mig till att förkunna glädjebudskap för det ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda dem som har förkrossade hjärtan, att utropa frihet för det fångna och befrielse för det bundna, att förkunna ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud, att trösta alla sörjande, ge det sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovsångsdräkt istället för en modfälld ande. Och det ska kallas rättfärdighetens terebinter, planterad av Herren till hans förhärligande. Det ska bygga upp gamla ruiner, som upp och upprätta det som förr legat öde. Det ska bygga upp ruinstäderna igen, platser som varit öde i generation efter generation. Och så nu hoppar jag till ett ord som kan tyckas vara långt ifrån, men det tycker jag inte det. Och vi går till andra Timoteusbrevets 3:16. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till rättavisning, upprättelse och fostran i rättfärdighet, så att Guds människan blir fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. I båda de här texterna så finns det där lilla ordet som jag nämnde i början. Upprättelse. Upprättelse. Och det är bland annat den kraften som bor i Guds ord, i Guds tilltal in i våra liv. Det är kraft till upprättelse. Och det gäller både individ, gemenskap. Vi kan tala om nationellt och vi kan till och med tala om globalt. Vi kan tala om hela skapelsens upprättelse. Nu ska jag bara tala om det i två aspekter. Om människans upprättelse och skapelsens upprättelse. Och det får bli, hoppas jag, ett hoppfullt ord till oss när vi går och åker hem ifrån Edsvära veckan till våra fortsatta liv, till att fortsätta lyssna på de inte alltför upplyftande nyheterna, dagarna som kommer, eller väderleksrapporterna, eller vad det nu är för någonting. Människans upprättelse, man kan säga att det ingår i hela det paketet som kommer ifrån himlen och som kallas för frälsningen, räddningen. Vi har ju ibland fått lite för oss att frälsning, det är något som sker liksom i ett ögonblick, i ett möte, kanske i ett väckelsemöte, så, och inte minst i den här miljön. Men
den ingår ju en helhetssyn på människans upprättelse i det Gud vill göra med oss. Här, lyssna nu på vad psalm 40 säger. Länge väntar jag på Herren, säger David. Han böjde sig ner till mig. Där började. Börja inte med att han sträckte sig upp, utan Herren böjde sig ner till honom. Det är hela evangeliet, åtminstone början på evangeliet, att Gud stiger ner, eller hur? Inte att vi kliver upp. Och han hörde mitt rop. Han drog mig upp ur fördärvets grop. Och i den här översättningen har jag läst, ur slam och dy. Men då tänker man, är det slut? Nu är man räddad. Det är väl det går ut på. Men det fortsätter. Han ställde mina fötter på fast mark. Mina steg gjorde han trygga. Och han la i min mun en ny sång, en lovsång till vår Gud. Jag ser framför mig en som kravlar med lerig och dann och försöker hålla sig fast på en klippa, men som får hjälp att sakta resa sig upp, tvätta bort leran från sina kläder, stå med full och sen börja gå i en ny riktning. Inte neråt, inte ner i gropen, utan uppåt. Och sen börja sjunga. Och vet ni vad som händer när man sjunger om man gör det på rätt sätt? Man märker ju att det blir mycket bättre när man står rak. Man är upprättad. Man har fått en ny sång i sitt liv. Han vill inte bara rädda ifrån någonting, utan rädda till någonting. Till ett upprättat liv, immens i värdighet. Värde och värdighet. Det är väl väldigt viktigt på en gång säga att det kan ju snudda vid det där med att man reser sig upp i sin fulla längd och liksom att man pumpar upp sig själv. Att det liksom handlar om det som Bibeln kallar för högmod. Men högmod, det är när vi försöker göra oss till något större än vad vi är. Men upprättelse, det är när Gud gör oss till de vi verkligen är. Det är skillnaden. Är det okej? Att resa oss i vår fulla längd. Men vi behöver inte in med klackar i skorna. Vi behöver inte försöka hitta pedestaler och kliva på. Det räcker att stå på den här jorden med fast mark under fötterna i vår fulla längd och lovprisa och ära Gud med våra ord och med vårat liv. Jesus krympte inte människor. Han upprättade människor. Synden, ondskan, det förkrymper oss människor. Redan i fjärde kapitlet i första Mosebok, så när Kain, ni vet, har begått sitt brodermord, så står det, säger Gud, varför sänker du blicken? Och det gör man ju när man har liksom, man sårat sig själv, sårat andra, när ens liv liksom och värdigheten har liksom gått förlorad, då krymper man och man tittar neråt, man höjer inte blicken. Men när Jesus kom så sänkte han sig ner och mötte vår blick och så reser han människor upp. När Jesus kom till sin hemstad så kom han ju med psalm 61.
Det var den, säkert den i ordningen som lästes i de välstrukturerade synagogsgudstjänsterna. Och det var ju så att kom han som liksom gäst lite utifrån, han var ju på ett sätt på hemmabana, men det var ändå stor, det var stor uppståndelse att Jesus, hemmasonen, som det redan spreds märkliga rykten om, var där. Och så brukade man, fanns det den sista läsningen, så lät man gästen, och där hände det där. Att Jesus kliver, han sätter sig ner, läser, tar in rummet och allas ögon riktas emot honom. Redan där händer det någonting i dem, och så läser han början utav det här. Han stannar väldigt snabbt. Han slutar ju där innan hämndens dag till vår Gud, från vår Gud. Jag ska återkomma i slutet till detta. Men sen fortsätter texten. Så det här är vad Jesus öste ur för källa i sin programförklaring för varför han kom till den här världen. Och då fortsätter han den här texten, alltså, som Jesus öste ur, med de där orden: ge det sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovsångsdräkt istället för en mordfälld ande, och de ska kallas rättfärdighetens terebinter. Jag ska stanna en stund inför de här tre uttrycken: huvudprydnad istället för aska, lovsångsdräkt istället för modfälldhet och rättfärdighetens terebinter. Det är en bibelstudievecka det här, så vi kan få gräva lite märkligheter, för det är så mycket fantastiskt i Bibeln att upptäcka gång på gång. Och något av det här upptäckte jag faktiskt förra veckan. Säck och aska känner vi ju till. Vi har hört uttrycket. Det har ju tagits in i svenskan, så att vi har hört det. Det kommer ju ifrån Bibelns uttryck, eller Bibelns den bibliska tidens uttryck för sorg, förtvivlan, självförakt. När man drabbats av något utifrån, som sjukdom, krig eller katastrofer, eller ibland när man insett att man själv misslyckats grundligt med sitt liv och behöver liksom, och man ångrar sig, man sörjer. Alla de där uttrycken för när liksom livet går sönder i det man möter utifrån eller det som kommer inifrån. Och man, då satte man sig, liksom, då rev man sönder sina kläder, klär sig i ett otäckt säcktyg utav gethår som rev och slet och kliade och var obehagligt. Och det klädde man sig på, och så satte man sig ner och så öste man aska över sig. Vilket elände, men vilket starkt uttryck för förtvivlan och sorg över mänsklig förnedring, säck och aska. Jag tycker det är mycket säck och aska i vår tid. Det är förfärligt vad som går över världen. Förfärligt med alla som drunknar i Medelhavet. Det är förfärligt med alla som dör onödigt, unga ryska pojkar som skickas ut, som slaktas, ukrainska ungdomar och som i blomman av sitt liv, som får ge sig i något helt onödigt som inte borde finnas, men som har följt oss genom historien. Och gång på gång tror vi att nu är det över, men så blir det säck och aska igen. Och så kommer Jesus och Guds ordet till oss. Och så säger den: du ska få huvudprydnad istället för aska, lovsångsdräkt istället för modfälldhet, rätt och ni ska bli kallas rättfärdighetens terebinter. Vad är detta för någonting? Jag tror att det är så här är det. Huvudprydnad.
Om man sätter på sig en riktigt fin hatt. Förlåt mig. Jag skulle ju inte lämna den här platsen, sa jag till ljudteknikerna. Det här passar inte mig egentligen, för jag ser så illa ut i mössa, särskilt när jag tar av den och håret spretar åt alla håll. Men jag har ju sett på andra som sätter på sig med stolthet en huvudprydnad. Och så är det precis som om man reser på sig i sin fulla längd. Och blir rak i ryggen. Det har ju att göra med att man vill inte tappa mössan. Förresten, vet ni vad de kallar mig i Skåne? Urban turban. På skånska, det klarar jag inte av att säga. Det var inte fint. Men man hade ju ofta, och man har ofta i östen och i syd, någonting på huvudet som verkligen kräver att man går där och balanserar. Och man går där. Och det är, när det är en högtid, ett uttryck för att här går en som är stolt över att få vara med, vara inkluderad, få gå till fest. Livet är på topp. Mitt i elände och allt så kan du och jag få klä av oss askan, klä av oss menar jag säcktyget, och tvätta oss rena från askan och få en huvudprydnad och en lovsångsdräkt istället för den eländiga säck. Huvudprydnad igen och aska. Jag läste att i hebreiskan så är det samma bokstäver i de två, så det är en ordlek. Det brukar vi göteborgare hålla på med, men de har sällan något djupare budskap. Här har det ett djupt budskap. Här är liksom, så låter liksom skriften flytta på bokstäverna i en negativ bestämmelse, aska, till en positiv bestämmelse. Du får en högtidsdräkt, en huvudprydnad. Du kan resa dig som människa, upprättad för att tjäna Gud, den högste. Det är fina grejer. Jag tänker på alla de här, jag läste här, jag hörde igår om de här diagnoserna, vet. Alla jagar efter diagnoser och kräver, får jag bara klart för mig vad det är för fel på mig. Om några bokstäver som säger det. Nu ska jag inte säga att det inte är ibland är väldigt bra att få reda på det. Det får kallas vad det vill. Men det är massor av människor nu som börjar upptäcka att man har fått en bokstavskombination över sitt liv som man egentligen inte vill ha och bära på hela livet. För man blir liksom den där, vad det nu är för någonting. Men himlen kan hjälpa dig att se din verkliga identitet. Jag ger dig en huvudprydnad. Gör dig tacksam över att du får vara människa på den här jorden. Och att du är utvald utav himlens Gud för att tjäna honom. Ska vi ta terebinten också då? Visste ni att från terebint kommer det ordet terpentin? Det är väl inte så där som fruktansvärt att jag blir jättesalig över att höra. Men när jag fortsatte att läsa om terebinten, den är ju ofta en låg buske. Men den terebintet talar som här, den reser sig 6 meter upp och blir ett mycket vackert träd. Och ur det kommer en underbar olja. En olja ut vilken som man kan göra ett rengöringsmedel som man blir ren. Ur vilken man kan göra en parfym som man luktar gott. Och av vilket man kan göra en lampolja som man kan lysa klart. Det är rättfärdighetens terebint. Det vill Gud göra av ditt liv. Du kan få bli renad ifrån aska, ifrån allt det som du kanske drabbats av eller handlat fel. Du kan få börja dofta Kristusdoften som det talas om i Nya Testamentet. Och du kan få vara med och lysa och skina med Guds ljuset ifrån himlen.
upprättelse. Och upprättelse behöver inte bara ske en gång. Den kan ske en gång till. Den kan ske igen. Vi kan behöva, om vi faller efter vägen. Det är ju mänskligt där, säger han. Res dig upp till ordet, säger. Det är gudomligt där. Om du faller en gång till, res dig upp, ligg aldrig still. Gud av nåd dig, hjälp, frälsa vill. Sjung, halleluja. Sjung, halleluja. Det blir bättre och bättre dag för dag. Synes vägen stundom lång, stäm då upp en ljuvlig sång. Sjung, jag sjung, halleluja. Lyssna på SR Play om familjen Öst för övrigt, som berättar berättelsen om den sjungande familjen, om både deras tragedier, men där finns berättelsen om Kalle Öst som från att varit längst ner i djupet och botten blir upprättad och har spridit de här och gett oss de här underbara sångerna. Några ord om skapelsens upprättelse. Har jag hållit på för länge? Nej. Det var väldigt uppmuntrande, tycker jag. Det känns att ni har kvar lite grann av den här härliga kulturen utav att man kan stämma in och man kan det är inte alldeles tyst i Edsvära. Det är härligt. Ni kan säga ett amen här var. Det här är ju Guds ord till oss. Men, och allt folket sa amen. Just det, underbart. Det finns någonting i den här texten som ändå säger mig att det inte bara handlar om personlig upprättelse. När det talas om städer, samhällen som legat i ruiner ifrån släkte till släkte. Det talas om också ett samhälle i säck och aska. Och nu lever vi i ett samhälle där det finns så mycket gott och som fortfarande fungerar. Men visst känner man hur nedbrytande krafter hela tiden håller på att vilja fördärva vårt samhälle, vårt värld. Som vill skjuta goda värderingar i sank så att vi blir liksom utsatta på ett sätt som folk. Och nu vet och kanske blev vi påminna plötsligt att vi sitter inte så säkert i vår båt som vi trodde att vi gjorde här uppe i Nord. Jag tror att individens upprättelse hör ihop med skapelsens upprättelse. Det tror jag är bibliskt. Och det finns en underbar liten berättelse i Apostlagärningarna. Det är när en lam man sitter där vid sköna porten, ni vet. Och så kommer Petrus och Johannes dit för bönen. Och så händer det där att han vill ha en allmosa. Och så säger Petrus, silver och guld har jag inte, men det har det ger jag dig. I Jesu Nazarens namn, stå upp och gå. Och han tar honom i handen och upprättar honom. Och han reser sig upp och börjar gå och springa och jubla. Och det blir en uppståndelse utan dess like. Och det är ju i sig en fantastisk berättelse om att Gud kan göra under i våra liv. Låt oss tro på det. Till ande, själ och kropp så kan Gud upprätta. Namnet Jesus har den styrkan. Men det intressanta är att nu börjar Petrus att predika. Och när han predikar så börjar han tala om någonting. Ja, han börjar alltså med den här mannens upprättelse. Genom tron på hans namn har det namnet gett styrka åt mannen som ni ser här och som ni känner. Vilken trovärdighet i hela storyn liksom. Va? Nu vet jag, bröder, ni handlar i okunnighet, ni liksom era ledare. Det var alltså när man hade dödat Jesus. Men på så sätt har Gud låtit det gå i uppfyllelse som han förutsagt genom alla sina profeter. Att hans messias skulle lida
Ångra er därför och vänd om så att era synder blir utplånade. Då ska den tid komma från Herren då vi får vila ut. Och han ska sända er den Messias som han har bestämt, Jesus. Fast himlen måste behålla honom till den dag då allt det blir upprättat som Gud har förkunnat genom sina heliga profeter från tidernas början. Nu har vi ju inte tid att gå igenom allt vad Gud har förkunnat genom sina heliga profeter. Men bara tänk på vad här ordet innebär. Att det kommer en tid av upprättelse när Jesus lämnar återigen sin himmel och stiger ner på den här jorden. Detta talar Bibeln om, bara Nya Testamentet 318 gånger. Och vad det är som ska ske då, ja, det är ingen av oss som har lyckats reda ut det fullkomligt. Hur många lakan vi än har brett ut och försökt att få ordning på det här, så är det ett underbart hemlighet och ett mysterium. Men vi vet att allt som Gud har tänkt för vår värld, för sin kyrka och för faktiskt för skapelsen, som ska, det ska upprättas igen. Hur tokigt det än går på vägen dit, så har inte Gud gett upp, utan han kommer på skyar. För, och då står det också att då ska vi lyfta upp våra huvuden och resa oss upp, för då kommer befrielsen. Då har du upprättelsen igen och kopplingen mellan människans, individens upprättelse och hela skapelsens upprättelse. Ja, nu får ni ta med er det här hem. När jag bodde i Hässleholm, jag är väldigt glad att ha min kollega Sören och Lisa, min kollegor till oss, Karina och mig. Vi fick jobba några underbara år i den staden och den församlingen. Men det hände en liten kul grej där som jag har tänkt på inför den här gudstjänsten. Det var så att vi hade en väldigt driftig tjej bland ungdomarna som läste, jag tror ni idag har en tre topputbildningar och jobbar som läkare idag nere i Växjö. Men då så studerade hon hejvilt och sen jobbade hon extra. Det fanns ett regemente där på andra sidan stan och där jobbade hon något med något administrativt för att få pengar till utbildningen. Och hon var ut och en gång kom hon hem på eftermiddagen. Hon var så trött efter både studier och arbete så hon somnar. Och så visste hon att hon måste vara på jobbet klockan 8 dagen därpå. Så vaknar hon och så ser hon att klockan är 7:40 och hon vet att hon måste vara på plats där och det är långt att cykla. Hon springer ut, hon kastar sig på cykeln och cyklar i grådasket allt vad hon kan. Så hon kommer fram svettig och dan och ropar till vakten: "Ja, jag är lite sen, men nu är jag här." Och vakten tittar ut och säger: "Vad i all världen menar du? Har du inte blandat ihop det? Det är 8 på kvällen nu. Det är inte 8 på morgonen." Hon hade tolkat tecken på att det tecknen på att det mörknade tvärtom. Hon hade sett liksom det som gryningsljus som istället för vad heter det? Skymningsljus. Och om man vänder på hela den historien så tror jag det är många som trampar fram och inte ser tecknen på att ljuset och morgonen är på väg. För dig och mig, om vi har tagit emot ordet om hoppet i Kristus Jesus, så är det ett ord som har planterats här och det kommer att gå upp som en morgon. Det är den klara morgonstjärnan det här handlar om. Den morgonstjärna som säger att snart så kommer ljuset, dagen i full kraft. Men det är lätt att man blir helt fixerad vid mörkret, vid ondskan, vid det negativa,
Tidens tecken, hörni, det är inte i första hand för att vi skrämmer upp varann, utan det är för att vi ska se att ljuset är på väg. Himlen kommer att komma ner, som det står, som en brud som är prydd för sin brudgum. Vi kommer att få möta Kristus. Om det sker i vår livstid, det vet vi inte, men vi vet att vi alltid är på väg.